Det här behöver jag inte ens göra för det är för starkt. Men jag gör ju bara samma sak. Och käften tjock. Jag tränar 3 gånger i veckan annars ändå. Men blir jag snabbare av det här eller? Ja, men det får ju på gymmet. Oj. Jag rör mig mer än vad du gör på ett år för fan. Hur känns det, Pettersson? Han är helt slut. Tobbe går djupare. Tobbe, djupare. För statistik. Djupare. Djupare. Hedlund, kör nu! Du får visa för läsarna vad det går för. Kolla vad rund i ansiktet han har blivit. Kolla vad rund i ansiktet han har blivit tjockisen.